välkomna till Hälsoträdgården och Pladder i rabatten. Jag heter Ann-Kristin Albinsson och arbetar i omsorgsförvaltningen i Kristianstad kommun. Idag har vi pelargoner på programmet och det är vi jätteglada för. Det är Hermin Wendt Linder som är trädgårdsmästare här i Hälsoträdgården som står på programmet. Och vi är jätteglada att du kan prata pelargoner. Varsågod. Tack. Hej allihopa och välkomna hit till Hälsoträdgården. Hermin Wendt Linder heter jag och jag jobbar här sedan 2016, anställd av tekniska förvaltningen. Hälsoträdgården är en öppen trädgård dit vem som helst kan komma, både att besöka som en del av Tivoliparken men också att hjälpa till i vår verksamhet och rensa ogräs och plantera och fröså. Här är öppet alla dagar i veckan. I normala tider när vi inte har coronaviruset så har vi öppen trädgård varje tisdag 9.30 till 12. Då man kan komma och dricka lite kaffe. Jag berättar om vad som är på gång i trädgården. Och så hjälper man till med det som är på gång. Och idag ska jag koncentrera mig på pelargoner. Som vi har en liten del av här. Det här är väl den mest klassiska som alla känner igen. Rosa. Mårbacka typ. Och det jag ska fokusera på är hur otroligt många fler pelargoner det finns som man inte alls kan tro är pelargoner. De flesta har väl någon sorts relation till pelargoner. Man har haft det i föräldrahemmet, ens mormor har haft det på glasveranda. För vad vore ett torp eller en gammal glasveranda utan de här röda och rosa blommande i massor. Idag är det lika trendigt att ha det i en lägenhet i stan som i torpet på landet. Pelargonen har verkligen fått en renässans och det har kommit en uppsjö av nya sorter, men även vilda sorter har börjat sälja i större utsträckning. På pelargoner så sitter också blommorna ofta i flock. Det kan vara från 3 stycken, alltså små spröt ut. Från 3 stycken upp till närmare 50 som den här tulpanpelargonen har otroligt mycket i sin lilla flock. Men det är också karaktäristiskt för pelargon till skillnad från näva som växer en och en på varje skaft. Vad gäller pelargoner så finns det lite olika grupper de delas in i. Zonalpelargonerna som vi visade innan är den största mest sålda sorten. Och så har vi hängpelargon. Här. Det är den här klassiska kaskadhängpelargon som man ser på stora balkonger i Österrike. En riktig blomprakt. En stor grupp som inte är lika känd är de vilda pelargonerna eller primärhybrider. Och här har vi ett litet axplock av olika. Och de kan ha extremt olika blad. Många av dem kan man ana att det är pelargoner. Till exempel den här och den har samma form och man kan se en zonmarkering fortfarande i bladen. Samma med den här, du ser själva formen. Men så har vi också de som den här Carnosum som är succulent pelargon som samlar vatten i stammen. Den här hade man aldrig kunnat gissa att det är en pelargon om man inte vet om det. Liksom den här, också en vild variant. Som också har succulenta stammar som samlar vatten i själva stammen och klarar torka väldigt länge. Så har vi ännu en, Cotyledonis. Och vad gäller de odlade zonalpelargonerna så har de ofta väldigt starka färger, ofta röda. Medan de vilda pelargonerna ofta har vita, ljusgröna, ljusrosa, lite mer bleka färger. Det här är en ganska klassisk vild blomma. Ganska liten, oansenlig. Det är inte den som är huvudprakten. Sen finns det ytterligare grupper som engelska pelargoner, änglapelargoner. Här har vi en sorts engelsk pelargon som kallas pansépelargon. För att de här små blommorna ser ut som panséer. Lite svårare än zonalpelargonen, men den har lite häftigare, lite mörkare färger.
går ofta i svart, mörk, lila. Vilket faktiskt en hel del vilda också gör. I svarta toner. Så de vildväxande arterna är en väldigt varierande grupp. Ungefär 300 arter. De kan växa som buskar, som halvbuskar, som örter. De kan vara några centimeter stora, men de kan också vara 3 meter höga. Så det är en fantastisk artrikedom. Pelargon är en väldigt bra nybörjarblomma. För det är väldigt svårt att misslyckas. Både med att ta frö och ta sticklingar. Vill man fröså så är det bra i början av januari. Så att man hinner få upp en planta redan till början av juni. Så att man får blomning samma år. Vad gäller sticklingar kan man ta dem hela året. Men de blir som allra bäst att ta sig snabbast i slutet av sommaren. Augusti, september. Man kan sätta dem i vatten. Många som gör det tar sticklingar och sätter i vatten. Låter dem bilda rötter och sen sätter dem i jord. Men det behöver man inte göra. För pelargon tar sig så otroligt lätt även i jord. Så direkt i fuktig jord behöver inte ens vara såjord. Och då har man vissa principer att gå efter. Pelargonerna har väldigt tydliga noder. Det är de som är här emellan. Vad sätter du? Och det man ska tänka på är att skära precis ovanför en nod eller ett bladpar. För det handlar både om när den ska läkas och växa ihop. För då har man tillväxthormonet här under de här flikarna. Men då får man ofta en bra planta. Så det man ska tänka på är att man behöver inte ha så mycket blad. Utan 2 till 3 blad. Inte mer, för då måste pelargonen lägga så himla mycket energi på att producera rött eller få underhålla bladen istället för att producera rötter. Så ska man ta en stickling så behöver man bara några få blad. Men man ska se till att det finns minst en nod nere i jorden, för det är där rötterna sen bildas. Jag brukar skära längre än vad man behöver. Sen är principen att plocka av både blommor och blad tills man bara har 2 till 3 blad kvar. Så man tar bort. Och på pelargon ska man inte klippa eller skära av blad, utan det är bara dra. Det är det bästa. Så, där har ni en perfekt stickling. Och då kommer rötterna. Man kan även ta av de här. Då kommer rötterna komma ut här på flera ställen, för det är där rotningshormonerna sitter. Så den kan se liten och tanig ut, men det här är en perfekt stickling. Så bara ner i fuktig jord. Och så väntar man. Ingen plastpåse över, ingenting. För att de är väldigt känsliga för att ha det blött om fötterna. Särskilt när de är små. De behöver fukt, men inte blött. Det är stor skillnad. Vad gäller skötsel av pelargoner så är det väldigt viktigt att tänka på hela säsongen. Att det är skillnad på att torka upp och torka ut. En pelargon som torkar ut stannar i växten. Medan en pelargon som torkar upp behöver torka upp lite men inte helt. Och sen vattnar man igen. Och pelargoner vill ha det väldigt soligt hela sommaren. De kommer från Sydafrika från början, så att de vill ha det soligt och varmt, gassigt. Men tänk på vattning, tänk på näring. Och avslutningsvis, om man är intresserad av pelargoner, så är den här boken den bästa som finns på svenska. Stora pelargonboken av Susanna Rosén, som kom i nyutgåva förra året. Så det rekommenderar jag varmt. Står både om vilda och lite historia och allt man kan tänka sig om pelargoner. Tack Hermin för den fina föreläsningen om pelargonier. Det här var den sista filmen i den här serien i sommar från Hälsoträdgården och Pladder i rabatten. Men vi hoppas att ni som har tittat på det här håller lite utkik på Kristianstad kommuns hemsida och i sociala medier kring vad mötesplatserna kan erbjuda. Så hoppas vi ses i höst. Tack för den här gången.